Känner du igen det? Någon ställer en enkel fråga och du vet inte vad du ska säga. Någon frågar dig saker som: vem är du? Vad gör du? Hur mår du? Men plötsligt tappade du orden. I denna lektion får du de 100 enklaste svenska svaren på vardagsfrågor. Sådana situationer ska aldrig hända igen. Nu kör vi. Kapitel 1. Vem är du? Idag övar vi en fråga som är mycket viktig i vardagen. Vem är du? Du kan enkelt svara med jag är och sedan ditt namn. Det är den enklaste formen. Du kan också säga jag heter och sedan ditt namn. Båda formerna är rätt och låter naturliga. Om du vill säga mer om dig själv kan du lägga till en andra kort mening. Du kan säga jag kommer från och sedan ditt land eller din stad. Du kan säga jag bor i och sedan platsen där du lever. Du kan också säga jag är 20 år gammal eller jag är 35 år gammal. Om du vill tala om arbete kan du säga jag jobbar som och sedan ditt yrke. Till exempel, jag jobbar som lärare. Jag jobbar som säljare. Jag jobbar som sjuksköterska. Om du studerar kan du säga jag pluggar och sedan ditt ämne. Till exempel, jag pluggar medicin eller jag pluggar datateknik. Om du inte har ett yrke kan du säga jag går i skolan eller jag är student eller jag söker jobb. Du kan också lägga till något personligt. Till exempel, jag lär mig svenska eller jag är ny här eller jag är här för första gången. Du kan också tala om hobbyn. Till exempel, jag spelar gärna fotboll. Jag lagar gärna mat. Jag läser gärna. Eller, jag lyssnar gärna på musik. Så låter din presentation längre och naturligare, men ändå enkel och klar. Många elever tror att de måste prata svårt, men det behöver du inte. Korta meningar är bra. De ger dig trygghet. Du kan alltid säga en liten mening och sedan en andra. Så blir rytmen fin. Nu kan du högt säga jag är och sedan ditt namn. Säg sedan jag kommer från och sedan ditt land. Säg sedan jag bor i och sedan din stad. Med varje upprepning blir det lättare. Snart kan du presentera dig överallt och du känner dig säker och lugn. Kapitel 2. Var bor du? Idag övar vi en fråga som du hör väldigt ofta. Var bor du? Denna fråga hör till de viktigaste i vardagen. Det enklaste svaret är jag bor i och sedan säger du platsen. Du kan också säga jag lever i. Båda meningarna är rätt och mycket enkla. Här kommer de viktigaste exemplen för vardagen. Jag bor i Stockholm. Jag lever i Göteborg. Jag bor i Malmö. Jag lever i Uppsala. Du kan också säga i vilket land du bor. Jag bor i Sverige. Jag lever i Norge. Jag bor i Finland. Du kan lägga till din omgivning. Jag bor i staden. Jag lever på landet. Jag bor i centrum. Jag lever i utkanten. Du kan också säga hur du bor. Jag bor i en lägenhet. Jag lever i ett hus. Jag bor i ett studenthem. Jag lever i ett kollektiv. Du kan också säga med vem du bor. Jag bor ensam.
Jag lever med min familj. Jag bor med min partner. Jag lever med vänner. Om du är ny kan du säga jag är ny här. Om du är där kort kan du säga jag bor bara en kort tid här. Om du är stolt kan du säga jag trivs här. Du kan också lägga till en andra mening. Jag bor i Lund och jag gillar staden. Jag lever i Västerås och jag tycker det är lugnt. Jag bor i Örebro och jag jobbar här. Jag lever i Linköping och jag pluggar här. Många elever gör ett fel och säger jag bor till Stockholm. Det är fel. Du måste alltid säga jag bor i Stockholm. Kom ihåg, det lilla ordet i är viktigt. Nu övar vi tillsammans. Säg en gång jag bor i och sedan din plats. Säg sedan meningen igen i normalt tempo. Lägg sedan till ett litet ord. Jag bor i och sedan din plats. Och sedan i 2 år. Eller jag bor i och sedan din plats. Och jag gillar det här. Med varje upprepning blir du säkrare. Snart kan du överallt säga var du bor. Utan rädsla. Utan stress. Med en bra känsla. Kapitel 3. Hur mår du? Idag övar vi en fråga som du kan höra varje dag. Hur mår du? Det enklaste svaret är jag mår bra. Du kan också säga jag mår väldigt bra eller jag mår okej. Om du är trött kan du säga jag mår inte så bra. Om du är sjuk kan du säga jag mår dåligt. Här kommer de viktigaste svaren för vardagen. Jag mår bra. Jag mår väldigt bra. Jag mår toppen. Jag mår okej. Jag mår inte så bra. Jag mår dåligt. Jag mår bättre. Jag mår inte bra idag. Du kan också säga varför du mår så. Jag mår bra. Jag är ledig. Jag mår väldigt bra. Solen skiner. Jag mår okej. Jag har mycket att göra. Jag mår inte så bra. Jag är trött. Jag mår dåligt. Jag har huvudvärk. Du kan också ställa en motfråga. Och du? Hur mår du? Allt bra med dig? Många använder också korta svar. Bra. Toppen. Sådär. Inte så bra. Dåligt. Om du vill vara artig kan du säga tack, bra eller tack. Jag mår bra. Du kan också säga tack för att du frågar. Om du vill låta positiv kan du säga jag är på gott humör eller jag känner mig bra. Om du är ärlig men vänlig kan du säga det går. Men jag fortsätter. Nu övar vi tillsammans. Säg en gång jag mår bra. Säg sedan meningen i normalt tempo. Lägg sedan till ett litet ord. Jag mår bra idag. Jag mår väldigt bra idag. Säg sedan en variant. Jag mår inte så bra. Jag är trött. Med varje upprepning blir du säkrare. Snart kan du svara överallt när någon frågar hur mår du? Utan stress. Utan att tänka. Med en lugn känsla. Kapitel 4. Vad gör du? Idag övar vi en fråga som du hör väldigt ofta. Vad gör du? Denna fråga kan ha 2 betydelser. Den kan betyda vad jobbar du med eller vad gör du just nu? Därför får du här de viktigaste svaren för båda situationerna. Det enklaste svaret är jag arbetar och sedan säger du ditt yrke. Till exempel, jag arbetar på kontor
eller jag arbetar på restaurang. Du kan också säga jag är och sedan ditt yrke. Här kommer enkla exempel. Jag är lärare. Jag är student. Jag är säljare. Jag är chaufför. Jag är läkare. Jag är servitör. Jag är ingenjör. Jag är kock. Jag arbetar hemma. Jag arbetar på ett företag. Jag arbetar i en skola. Många elever tror att de måste göra långa meningar, men det behövs inte. En kort mening räcker. Om du inte arbetar kan du säga jag söker jobb. Om du lär dig kan du säga jag lär mig svenska. Om du studerar kan du säga jag pluggar och sedan ditt ämne. Du kan också säga jag gör en yrkesutbildning. Nu kommer svaren för den andra betydelsen. Om någon menar vad du gör, nu kan du säga jag äter, jag läser eller jag pluggar. Här kommer viktiga exempel från vardagen. Jag lagar mat. Jag tittar på en film. Jag lyssnar på musik. Jag tränar. Jag sover. Jag skriver. Jag ringer. Jag promenerar. Jag åker buss. Jag är i mataffären. Du kan också göra små tillägg. Jag lär mig svenska hemma. Jag arbetar mycket idag. Jag tränar i parken. Jag äter med vänner. Jag tittar på en serie på kvällen. Du kan också ställa en motfråga. Och du? Vad gör du? Många använder också korta svar. Jobbar. Pluggar. Äter. Vilar. På väg. Vill du låta vänlig kan du säga jag har mycket att göra eller jag är upptagen nu. Om du vill låta öppen kan du säga jag har tid eller jag gör inget just nu. Nu övar vi tillsammans. Säg en enkel mening. Jag arbetar. Säg sedan meningen igen i normalt tempo. Lägg sedan till ett ord. Jag arbetar idag. Säg sedan en variant. Jag arbetar idag på kontor. Nu säg en mening från vardagen. Jag lagar mat. Säg sedan jag lagar mat nu. Säg sedan jag lagar mat nu, hemma. Med varje upprepning blir du säkrare. Snart kan du svara överallt när någon frågar vad gör du? Utan stress. Utan lång eftertanke. Med en bra känsla. Kapitel 5. Hur känner du dig? Idag övar vi en fråga som kommer ofta i vardagen. Hur känner du dig? Med denna fråga pratar du om känslor. Det enklaste svaret är jag känner mig och sedan en känsla. Till exempel, jag känner mig bra. Du kan också använda korta former. Jag mår bra. Allt är rätt och lätt. Här kommer de viktigaste känslorna du behöver i vardagen. Jag känner mig bra. Jag känner mig dålig. Jag känner mig trött. Jag känner mig vaken. Jag känner mig avslappnad. Jag känner mig stressad. Jag känner mig lugn. Jag känner mig nervös. Jag känner mig stark. Jag känner mig svag. Jag känner mig lycklig. Jag känner mig ledsen. Jag känner mig sjuk. Jag känner mig frisk. Du kan också säga meningarna kortare. Jag mår bra. Jag mår dåligt. Jag är varm. Jag är kall. Jag är trött. Jag är avslappnad. Jag är nervös. Jag är ledsen.
Jag är lycklig. Många använder också små tillägg. Idag känner jag mig bra. Just nu är jag trött. Just nu är jag nervös. Idag mår jag bättre. Sedan igår mår jag dåligt. Om du vill säga mer kan du lägga till enkla orsaker. Jag är trött eftersom jag sov lite. Jag är lycklig eftersom solen skiner. Jag är nervös eftersom jag har ett möte. Jag är avslappnad eftersom jag är ledig. Du kan också ställa en motfråga. Och du? Hur känner du dig? Många elever gör felet att tala för svårt. Det är inte nödvändigt. En känsla räcker. En kort mening räcker. Nu övar vi tillsammans. Säg en mening. Jag känner mig bra. Säg sedan meningen igen normalt. Lägg sen till ett ord. Jag känner mig bra idag. Säg sedan en variant. Jag mår bra idag. Nu säg en annan känsla. Jag är trött. Säg sedan jag är trött idag. Säg sedan jag är mycket trött idag. Med varje upprepning blir du säkrare. Snart kan du svara överallt när någon frågar, hur känner du dig? Utan stress. Utan att tänka. Med en bra känsla. Nu har jag en fråga till dig. Hur känner du dig idag? Känner du dig bra? Känner du dig trött? Känner du dig lycklig? Skriv det i kommentarerna. Jag ser fram emot att läsa från dig. Om denna lektion hjälpte dig, gilla videon. Om du vill lära dig mer, följ kanalen. Om du känner någon som lär sig svenska, dela lektionen. Ju mer du lyssnar, pratar och övar, desto lättare blir svenska för dig. Håll i. Varje dag ett litet steg. Vi lär oss vidare tillsammans. Till nästa lektion.